Hei tid, så det etter her vi har nødgen parti av Gjerstamål. Og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Jeg får si at vi hjertelig velkommen til Gjerstamål. Og for så eisne spyrja Paul, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, det dette velkjente. Og i Rombrandwich, vers 8, det Paulus uttrykker sitt hjertemål. Han sier her fra vers 8 at jeg sier sannløyke Kristus. Jeg likver ikke. Samvæska moin vittnar ved meg og i høylig antan at jeg har jo i hjertan og stora sorg og kvøl som aldri gjevst. Og brøver moinar, skilmen moinar etter holden om. Jeg selv var yngste jo av ravanlust fra Kristus. Tar jo Israelsmenn, tar man til å gjøre sånaratteren, dørten, sottmalaner, løggavan, godstjenastan og liftene, tar man til å gjøre fedrander, og jeg tar man den Kristus komen etter holden, han som er god, iverøtlån, signavor, og i atler, over, amen. Jeg har alltid hatt det så gripande hjertemål, at det verst en omtale. Ja. Og særlig ljøsnen av nu kommer sjølvande kapittel 8, på en æren, da han sier at sånn var ikke fordøming for det som Kristi Jesus er. Til å løses ante hever og i Kristi Jesus. Lagt med fra løsinderen er det deg. Og det som loven ikke var ment, det gjør det jo Kristus, det han. Og så sier han også her at lovløsens anta hever og i Kristi Jesus løst meg fra lovsinteren og deien. Altså hvis man husker om det hjertemålet som ligger 18-4, at det er verst, at løssaken er urtøy som var en rævlig vann, altså som er ikke i mannattene. Det kan ikke beskrives. Det har jo stått i alene til han skriver, Paulus sjølvor. Til han sjølvor yngste jo var bandløst fra Kristus. Til han ikke visste hva han gjør det. Ja. Akkurat, ja. Det er egentlig avverst. Ja, det ja, jeg vet ikke hva man kan si, men Brombrav er et omedelig godt og tydninger mye brev. Og han begynner jo fra kapittel 1 og ut etter, forklarer oss om at alle har synta i 3 kapitlet, og at oss fattes dårgods. Men så kommer han det rett og slett skavan inn, rett og slett av trygg, sier han i kapittel 5. Og i 6 her forklarer han om vi dåper noen som utgangspunkt, at vi er griven vid Kristus, og reist opp til en nytt liv sammen med honom, og vi nu skal råkke noen som deg fra det gamle, og livende for god til nødja. Og i kjente kapittel for han holdt lovene, og hvordan hun virkningen av henne. Det var ikke gale vi lovene som så løsne, det var gale vi okkom, menneskene. Og så er det 8. kapittel som du sier her. Her hever han lukket som oppsummere alt evangeliet. Han inneholder alt som det er. Eisne endeløsning, som han sier, man lukka sitere til rett her, som han sier, han sier her, at skapningen var jo, skapningen troar stundar jo etter åpenbering godsbatna, så det peker eisne fram etter til det fullkomna, og så kommer kapittel 9 her, og så kommer neien inn og igjen, han hukser om hva han selv har vært, og hva han ser brødsen er å være. Og han vet at eneste svære er Kristus. Og han er, ja. Og det er vel skyldet at han hever seg øyelig sorgene og i sine hjerte og seg kvølene, til han hukser om jødene, som ikke har vent vi, altså. Ja, det er også det han nevner vi her, og i kapittel 12, det han tar seg om at hjertans brøver, hjertans innskje mot
og bøn moin til god for et høymon, at jeg skulle være frelst. Og så grundkjever han 4 tøyen, så kjals han hatt, då jeg gjevet høymon til han vittnesbord, at jeg har ugenskap for det gode, men ikke vi skil. De kjenner ikke rettvis og gods, og røyna for å lese en egen rettvis. Tøy har at de ikke bakt seg under rettvis og gods. Tøy Kristus ente lovaren her, hver tøy til rettvis som tror. Altså at det stedfester det så mitt vel. Ja, det akkurat det. Og evangeliet så helt, det så størst og underfullt, og det er så einfalt og i sånne løsning, så som god til å gjøre alt da. At loven vil given jøten, at Israelsfalket, rett og sagt, jøten til blir så judastamma, som var den eneste som var etter, sammen vi lever i, og ble kallet for jøter, ja, judar, etterkommer seg judar. Og de får så lovene, og de gjør alt hva de kunne for halvdene. Men jeg just rett og slett jo i vanlige falsk, då jeg synes at her angevån, vi klarer ikke halvdene lovene. Og så har vi tar lovkunnig og skriftlærte og farserene som, ganske særlig farserene gosser som påstod til at her, og til bare utbytja lovene, så var det så for det å bedre til, altså hjelpe gode. Men loven var jo ikke given til det. Hun var ikke given til at mennesker skulle kunne komme gode nær vi lovene. Og medan de hadde lovene, hadde de jo eisne lyftene og trunna. Men loven selv var omgant vi førfyre. At bjerga nøkron som helst da. Men så synes jeg det her at loven kører fram til Kristus, til han kommer, ja. Og så han som han sier her, ente lovarenar. Kristus ente lovarenar. Hertil og ikke langer. Og Gud spør det til at Kristus ente lovarenar. Jo, til tog at loven faktisk vil, man sier oppfylt, men hun vil eisne oppslukt i honom. Altså han innteker alle loven av seg sjølvan, og oppfyllingen av lovene. Og her vi endar loven. Og ta i hans og døyra krossen og være båt for synder okkar og synder alls heimsens. Så nå for gode rent bor. Her kommer rettvisen inn. Og ta det så heldur av fram her. Altså, Kristus enda lovaren her, men han en byrjan på rettvisene, og rettvisen, og herfra kommer så etter nødja løyve. Den nødja løyve kunne av møvle tega bygg i okkon, så lenge som vi var råkna i årein. Og det var vid ødelmennesker. Det som man har forklaret her, så øyla godt i første kapittel her, at vi da korsan inn i at det var ikke senast, men det kommer så øyla tydelig fram her. Ikke mennesker først fyrret. Men du nevnte at det om man vil einfalt og ta i så också om att ta chanser, alltså till de ser jag sånt här samma vi tar med tofton. Halt för att vi kan minnas. Så det med landet hans ankren tryckt evangelium mot här min herra vilja var han. God sonen älskar jag och son som sände han. Jag kvart han sa allt som tror han och ett evigt liv och frälsa han. Och ett evigt liv och frälsa han. Og til høyre inn i øy med mennkene, at det var sånt. Og han nevner det jo her, at man leter årkrysser byggvar ryggelig av midtelen, akkurat så får vi da synge og spela, innst det gjørs noe for god. Og særlig at han sankeren, og en annan som ikke minnes nå, men som i morgen flere fer i færne jøknen. Altså, det åren til hever en av badnasal. Til å beskrive litt, til å teke det bort ur daumen og deian og flytet inn av nækka som du aldri
kunde grona vara så gott som det är tog jag som är baden. Så visste du hur skatt du hejda. Det är ju för dina föräldrar och också för tajmen som var gått i tofton. Och här var så näktryckvande folk som visste sin kärleka. Och var det så tacksam för jag vet att det var då. Och var så lukant i sin medför här som det gick och akkurat mittlen som baden och gärna var det äckliga naturligt att snacka. Så att de allra flest och särskilt så mamma någon eller kvinnan någon som här att jag kommer vi en gång år. Och jag minns särskilt för Jesus Sanchez någon tid han blev given ut. Han blev given ofta ut. Alltså det var en sorg sankor som är vajt vär och hjärtan. Och inte bara när kan man runt i att synja verkors men du sang vi en stycken taunaläge eller vi en stycken intresserad tacksam att det bara för och görsten kvar nörren alltså. Akkurat, ja. Ja. Det. Ja. Och det är alltså ta och Kristus ver laden upp och ver uppenbara för okkorna. Allt blir så frukt och frukst och lätt och ger alltså det skapar ett tacksam i okon. Otroligt tacksam tror jag. För mig är det alltid varit så att det lyckas som levon är så fjär alltså. Levon är så strong och naturen i okon de klarar inte att täcka levon. Och hvis jag helt sig till så blir man en hycklare i mitten. Människan så akkurat ja. Så man visar näka som man inte är. Och det säger sig själv helt inte. Kvart för människan att liv för god ja. Och tog helt alltid det var så helt en standande det vi att sälja sankren tog kvita kom. Jag så att det var nu det att det kom av tog att det var sövligt alltså sanken var en entertidsen söva ur skrifterna om Kristus och om det virskiftet som rådde i mittlen de arma människorna som levde ta han var görande till döms. Ja. Och jag näck av sanken kom härifrån. Och tajt upp berg har det grött fra bojlös och skrifterna. Och så har det då åter i sanken och så blev det dubbelt alltså. Det blev berg sunche och tala och tacka fyra. Allt i ögonen. Och det har haft sin avskan. Alltså då jag så att oj atlanesen här alltså till här och i själna tofton för att jag kan minnas här var disciplin till all ansvaret kvar norr det är inte politi men ansvaret kvar norr omsorgan för att allt skulle bliva således som Kristus var alltså tjevande och tacksam och allt det här som det som i skriften, ja. Mm. Och jag må bara säga att det var en som Sankre säger, att det är långt och himmel här, att synten fyrigiven är till lands till sjöss, vad gör det kvar här Jesus är till himmel där. Och också tullja i munnen och badnat av, så dör jag en dotter Andreas och Sanne i tonen här, och Alma och hette är nog under krynon. Jag var inte akkurat när vän kom. Hon kom nog då om till tøyene. Jag var som kom under krynon till ären, det var det inte. Halt du kom 46. Ja, 46, det var inte att han var. Pappa var vi igen, ja. Och så ligger den Alma att dödja och vi hade en landsjukhusen ett som skilte, men det var så över det gamla att skaffa radio och sätta fiskavälcherna. Så här var det alltid män som sånko. Evangeliet ut av fiskavälcherna. Och så har man på Jack Wolof, han var större med över vid vävnen, var en skipare in i mittlen, det är säkert inte vär. Och så synker han ända sanchen
för himmelen längt borster la till ett anled Jesus sa, men nu han i bröstet med och aldrig ända för. Ja, det är himmel långt och här. Och händan Alma, alltså pappianna hej på ett annat mat att titta radio vi. Och det möjligt att vara hemma, eller att det var landsjukhus, det var det inte. Och så synker han, medan han ligger här till det sista. Och han glädje, han frier i fyllte sjukrastavarna. Alltså det var obeskriveligt när hon skulle flytta. Det var så given herren. Og eisne minnes det Leiva Godsen, det handla av sjukhusen i havn. Og Vensel Olsen av Tofton, han var tryggvande med vår, og Nanna var systern var pappa. Og jeg platt i høyren sin til måtene der. Da han kom opp til igjen, for da gjerne opp klokken 6, et åren, og man kjattler han etter torve, og så hørte man han skjeva i konføyren, det hørte så vel, og sank, og var så glævor. Og han kom litt av sjukhusen, ta vi leivor, fjord, sammen vi leivor. Og opplevde jeg det her, sannsjen fra Taim og Sisjonen, som kom av vise leivor, og sinja sammen vi inn. Så leivor var ikke hvor som helst. Han var en geni i townlodge. Og det så ikke nå, at han var, etter heftet ble givet ut om han sa, nøyte heftet og sanger øysene, som han sette løt til. Hvordan inneldig han var i samfunnet i Herren, og i sin måte å være på. Ja. Og han var omkant til gift, og jeg minnes, jeg lærte her å bo her, jeg var 4 år, men jeg lærte fra 3,5 til 6,5. Så jeg kom og kjenne det ordentlig, og jeg minnes, og at det sørste ferien er vidtjeien, inni her, og bæra Johanna, mamma, Leivor, og Leivor var i huset da. Altlinen var i utgift. Og Kristian Døye jo i 8,5, bare ikke at han var livet å lære. Papen, altså. Pappa Leivor da. Og så sier hon vi med Hanna, at jeg forstand ikke Leivor, altså. Han damer så vel som mamma så inne, sier hon vi med. Vi helt av være så verk og sagt, og Leivor han tjekk vi en sånn luttlære reismaskin, og vi øynene, så. Ta fest og Philips, og reka i seg til oss. Han ble ikke Leivor, og sank, og heita så godt, og dette var hans høy. Ja. Og det var bare han etter høyma, ta. Altså, det er oppeskriveligt, jeg ser høymene, som øye han da sannsjen, og hjertan. Vi talte ofta, nu må vi takk og ser man til, men det er bare motsatt, til å lete han slippe, beie vilja og virka, etter gav av vilja søgnen, og jakra gjørsten, ikke sant? Som det stender i Filippe Braun, kapitel 2 og vers 13. Og jeg fikk ångat til fjerter og i som stender i kapitel 12. Vi alltid skal, i vers 12, vi alltid skal lese det opp, at det her, i samband med disse hjertemalene som vi tar har framme. Og i Filippe Braun? Ja, Filippe Braun 2 og vers 12. Ja. Men ikke før enn jeg fikk fjerter i vers 13, sa jeg hva det var, hvor man skulle være så løs som talte verset sier. Ja. Akkurat, det kan leses på i versen her. Eins og tid tog elska om inne, alt tog hava vere lojen. Man hører bare tonen her, elska om inne, ja. Så arbeid ikke bæst som tar var tjatikon, men oppa til nekk meire nu ikke tjatikon vi øtta og bivan oppa frelsotikkara, tog god han som virkar uitikon bæja vilja og virka etter gåa vilja søgnon. Jeg minnes at tøyene at det lykka som, det var akkurat som leveren ville snæra med. Ja, du er ikke så løs, altså. Du klarer at ikke. Og kom omgang til 13. vers. Nei. Føye vær så løs, sånn. Det er så ikke alltid nå, jeg leser i skriftene, at du måste lese, og ikke gjevast å lese, for en evne utkjøpa
Så som skriften utgjorde evne, ja. Akkurat, ja. Ta først enda den sannsjen i noe hjärsta. Den underfotla sannsjen. Og du var slett ikke hver han kommer fra. Han kommer omanfra, tror jeg. Jakob sier til at alt gav og alt fullkomgav omanfra. Og kommer nyer fra ferie ljøsene. Her som ikke brøyding etter skiftan skudget. Og så sier han at grunngjør han at det her. Og det var også et her som vi spekterer iver til Jakob. Tog etter vilja søgnen, fattig han okkon, vi sannløgsåret, så vidt skulle det være fromgrav og skapning hans her. Altså han setter jeg kunne skjema støye som sin egna son. God feiren själva. Och också så till att här inte månader tar han sära till och med. Tog Sankre säger till sarsta med, men sån tog en god sart till och med sarsta öna lattnan och i hans röjna rattforskriv. Men om till sast med utan han. Och i vän var fyra med, det stod var i herre ännu inte och en tryma fyra tär, men nu tog hickor bort av mer och sära Jesus bäst och jag någon dag han så blev till nu med vinnerest. Det stämde så i skriften. Ja. Och tog tryck vi, säger han. Och synte pröjs där väldigt god att nej förresten med nu bland dig jag inte ser man här men vi väljer att det är akkurat det som inte berand i hjärtamalen. Till hjärtamalen är det vid honom. Och så självande vet älska då han älskar konfist. Han fär till hjärtamalen som är han själv och jag att älska vi så innan kärlek. Då blir det rätt. Det är alltså det som är så öjla störst är immun till hvis du tar månen efter mitten dessa landsmänner till Paulus som ännu inte har särljus som Paulus sa han. Och så han vill lägga och i Kristus alltså vi och ben från han så hade det här och hålla sig stadverk häva lovarna som kan föra till rättvisa. Men hon släpper ångan till inom. Hon kommer bara fram till oss och säger att nu ska du. Och här är det också vägläge som gör det att vi får inte reagera på att det här kräver så loven har till oss. Men nu tar vi änden är gjorda loven så vi tror så flyter Kristus in i oss vi hela i andan. Och det är kärleken som det förslär. Det är Guds gaska och allt det som höjer till liv och Guds ötta är pakka ner i okkom, in i okkom, och släppa livet sitt liv här. Ja. Och jag tycker att det här som vi läser här i Filipperbrevet, vi där inne att det förresten, att det har sammanhang med allt det som han säger framan undan här, att han börjar det andra kapitlet vid att nu någon användning i Kristus. Något tröst kärlekans, näka samfälla antans, något hjärtans gaska och miskunn, så ger det glädje mina fullkomna. Och nu får han in på vi skiften i mitten till tryggvande människan här och till galtande till alla tøyer, att tid sämja stickar av mitten. Här var samma kärleka, som sal, som troa. Och så kommer man in på att inte göra astrosjo eller troan efter tomar i ära, men vi är ju glädja rockna först anna hackre än till själv och inte ha kvart sitt egna för eia, men ett och först eisen till som öron hör till. Och så säger han om sinnade i Kristus, att samma sinnade är i tickon som är i Kristi Jesus. Och det hänger allt samma vid att det man nämnt från undan, att ta och han var en så god, rockna han till inte för ran, att vara jaunlöjlig gods. Nej, jag sa själv hon säger han undan till. Och det är det här som jag tycker att han pekar på, att vi är våra själv. Vi har här nejene och kraften som bor i oss. Nej, jag sa själv hon säger han undan till. Gör det en så tjänar och vara människor och ta och han var stigen fram som människa, sätter han sig själv lågt. Och kvart är det för sinnaliga. Det är inte det naturliga till oss. Jag vet och själv och siast undan några rätter som det här var och sätta några lackre. Och ta var stigen fram som människa sätter sig själv lågt som var lojal till dig jag kross dig.
och tog jag god och allt det. Och så kommer han till att vi ska arbeta. Och på detta, hända parten av frälsene skulle vi arbeta på. Vi ikke opptidsen av honom og til livet som han har lagt i okken. Ja, men så virker bare de gamle kreftene i okken akkurat det gjør det før. Ja, så nu kommer det akkurat til at det her som jeg vil ha at jeg kommer til. At halte tjakken er en øyelig snultar. Ja. Det er alle tøyene. Og det er det som får jeg med nok så langt. Så langt jeg var avvite, så har jeg ikke problemer. Jeg tror vi har heitet godt, og alt var en løshjale. Men så tar jeg at han er 11-12 år, så løy samfunnet om at jeg var frelst, og jeg har det her noe til, og alt det her. Og så begynner jeg alltid at snøyte meg. Oi, ja. Og metan jeg tar først, var det for meg at gautaka til holdt. Jeg skulle ikke gautaka det, det visste jeg. Og jeg nevnte det også når jeg bodde med Jørkvalde, vi var 16 mann, så her ute i Edlem. Og det er nok eksplosivt i holden om. Jeg har lagt mest til at det er det som gjør det, jeg vet ikke fullt og holdt ganga inn i det som Paulus sjekker nå i. Han var så fullkomlig løst fra tog som han var bonden av. Og en som det gamle sagt, en mer reende mynd enn Paulus utan Kristus er ikke nem å finne. Det vil jeg bare si. Men til løyve han kommer liv 18 år. Ta prekvar hvordan rævlet han sa ut som han har vært. Men Herren gav noen nøye, så han sier det så han visste ikke bedre. Han helt han tante god. Vi har vært som han var. Ja. Og ta så her begynner jeg gang opp for meg her. At du skal bare si at vi holdt det til øyrens ut mer. Det er fremmede for det her. Du skal slett ikke ha vi med å gjøre. Du hever han ikke vi med å gjøre. Og øyne vi skriften jeg minner til at gamle mennesker var krossfest ved Kristus. Fyrir jeg synte like med skulle det være til åndsjes, så har vi ikke langt skulle til henne synte. Men til djevet er ikke fri så langt som du er til av folk. Det gjør det ikke. Det blir vi. Men så det her som så gjerne vil det nevnt øysene. Det her som vi kunne ikke foretla, men vi at alltid så avgengende, så gjør Herren seg et nekst større måne, avmerk vi foretla til som han har gjort, og gjør det noe. Så har jeg sagt, vi så ikke bort fra holdet noen, så ikke bort fra oss selv, og så ikke han, hvordan røyner han er. Altså til noe som så dyra bare at du nesten smeges ved å ta sånt. Tog at det så lite mennesker litt, et lunch, og bare godommeligt. Tog vi og hos antallige folk. Tog han ser og bare og i honom, som fullstendige røyner, og omkant har vært annen røyner, og i øtlen som han har vært og tidsar fire bæge, og i himmelen, og jeg gjør som er menneske, som to er. Og alt fyrer med. Ja, det er helt visst. Her tar jeg nå, det er som 13. verset, som ble så dyrer bare for det her. Ja. Det er god til han som virker, det er bare vilje og virke, etter gode vilje og søgnene. Og til at han har sagt alt det her, hvordan vi skal være i for hver nørene, så sier han, at gjør alt uten å knarre, og utan att ivas. Alltså inte knarra iver att du måste sätta Paul Hackren till självan. Inte gränja iver det. Ja. Inte gränja iver det att du ska huxa mer om andra än om dig själv. Ja, på motsatt. Ja, alltså du vet, inte gränja om allt det där, men det är glädje. Kvui säger han ju, så du kan vara lytaleis och rein och lastande bötengods mitt och i renkvörkare och övjar i att
så tid visa tikkun mittlen tarra som himmeljøs i heimen. Og ta ui hette her luiva, som god virkar ui okkom, vei til vilje og virka. Ta i til slepper fram og merskes hos vi i for en øron. Ta mennesker i heimen og merskja det og sutja det. Ta sutja det ljøs, det heimen så myrker. Og han sier bare myrker ut. Og hvis ikke vit til ljøse, som faktisk, som Paulus sier her, eneste måte til kan virkelig lyse frem og på, til at vi okkara middelen, liva, hetta liva. Det er jeg tror at börjar så tulliga og alt det her var så naturligt att vara gott. Så kom det något ytla vid ta halte det som var leie nek. Vi helt att det är leie, men det är leie inte. Det bara kravte som rätt alltså. Det var åknaren och han spalte nu till han är ju han färger liknande alltså. Det har vi också om det. Ja. Och så begynte det att komma fram att hvis du känner en illvilja, jag syns sitta bara på en fram. Hvis du känner en illvilja överför en syster eller en bror och han ska inte vara bättre än till eller hon ska inte. Så gör det lika väl. Så plus så gripen out som hon var eller han var. Och han hatar och han tacklar i sitt tingen på att det är samma vi honom eller henne sitta vi honom. Och i minnes första vill jag säga det bara inte mötet tog som hållte vilt att det falte mig som en higlare hållte vilt göra mig till en higlare tog det här självt en higlare ja och hej du bära vita det är mest dessa glädjerna som kom fram och i tajmen som är gläd detta samma vi gläds vid dem gläd och gråta vid dem som gråta. Alltså kvärt och i det har vi hjälpt med jag liv. Att göra det lika väl. Ja. Tog att nu säger något som bara själva har tänkt att dikten och i tog som du ser i en öron är äkta tajt och särta men tjavoren är det här att stjäla och drepa och få komma. Han vill inte att det ska komma fram. Så hvis det släpper fram här så täper fortsätten. Och nu har vi to vunnit att tog eller nu var Herren och löjvet och vunnit att tog som har lagt allt åren. Jag ska se det att jag var som då jag ser det men kanske att du tog kanske inte ta oss in åt dig. Alltså tandglädjen att du gör det högast och fallt den elviljan i halten nu. Hon blev så stor. Hatta vi läste på liv i. Akkurat. Hade det han menar vi arbetar på. Ja. Hade blir nog arbeta på. Akkurat här. Akkurat här. Og jeg kan så bare sige for meg eisne at nøkker at de helt store eller at de helt store sikningene er kommet akkurat av oss nære. Og jeg minnes særlig en person som kom javna hendt av veien og jeg vet ikke, jeg er det her og det var så tungt og alt det her sånt og jeg ikke alle hoa bjøvene kom og ta hei og arbeide samkomne men så kjente jeg akkurat det her han skriver, kjert det lukket av Daniel. Og ta han så kom, nu var personen fullkomna brøtte själver, altså. Utan at jeg visste det. Og ta sambandet akkurat middelen ta, ta utløste at det andre samband, altså bare for meg og for samkommen eisene, som førte til øyla store sikning, altså, vi ja. Og det er så akkurat at det her han sier, han tar seg til at arbeida vi øtta og bivan, altså. Til han sier at han har respekt for honom som hever givet alt for okkona, som sjálfur hever ikke undan vi å si seg undan seg sjálfun og sette seg lagt. Men sannlagen er nok han at verset er så perfekt. Ja.
Att du vill nästan trycka att det kan vara så perfekt och i tär. Det är så akkurat det. Till det här det ligger att han personer som kommer in här jag brukar det likam som så tempel i hjörnet. Det är det han säger. Ja. Att vi är tempel i antan som god bor i. Och god vill vara arter och lika med okkara. Ja. Att det må ha en otrolig effekt ut efter. Ta i personen som är Kristus släpper i så någon anta att främja sitt verk och jag någon tøtt og mot lika. Det må det være. Ja. Og jeg var ordentlig vittla røy, hva skulle si av til det, at jeg skulle spørre meg hjertemal, og jeg vil høver så sendt av meg inn. Men jeg har alt med løyvhåk som heter, som jeg sier nå, at det må ikke mislukkast at dårlig gjør Kristus. Det er ikke lukkelig at det er gammel. Alltså och tog han skott göra att han feilen och allika väl kommer han attor och säger gå så i natt. Akkurat. Och jag lärde det så väl ta jag först för att vidja sjuksnögt lax och jag har fortalt det för ta jag hämta konan som hej be med mala så slavarna la här och jag tar inte affär i till henne. Jag hej inte lärt herran och väl att känna. Och jag måste gå in i en tjänst och fyra att lära. Alltså. Jag har också där till att du först att tjäna och istället Kristus är och tostan begynner att lära. Men du lär inte utan du gör. Det alltså, det är sant. Och ta i hon så är jag här att han har hämtat sådana där i så viken när jag kom. Vi får slätt ju till honom. Jag tar det och romte att säga utan att ha några tankar om vad är runt. Jag visste bara att jag hände heter malir är löst. Och hur så löser du det? Och så nästan sån det är för jag vet om att det kom och mött upp och testa till klassarna i Utah. Och så säger bara framför mig, vad ska jag göra nu? Röjna öjna för att säga. Kvar helt du var här till värska? Ta jag kommer ju ut vid söndagsbladet någon kan ju upp trappen där. Då sitter hon och bojar efter mig här. Och vinkar med tillsyn. Och säger mig akkurat hur jag skulle handla. Ta jag kommer i en slöka situation. Då hon bär för mig alla tog men jag är inne i stående. Men jag klarar sig för ut i dem. Och också det till en sin James Stein. Jag har en godspatten. Som sitter här och ber för mig här att jag ska komma på Jövna söndagsläppliga. Och till hans förklarar mig reservationen och säger hon till att Paul, nu är du färdig en så gåva tjänast. Jag ska inte säga om det att du malar. Det är gott att vara raskare arbetsmäver. Men detta måste du inte missa vecket och liv. Jag kände inte kvalna. Jag bara lovar en näka som inte är helt. Du kände självan. Ja. Jag kände inte herran är väl. Nej. Ja. Till härligt att lycka då. Ja. Till han talar in i livåkara. Tar vi kom in i så sådana situationer. Men okej, det gick en vecka och så var allt en himmel. Det är inte hände och som är. Och så var man långt till kört. Nej. Och jag minns det som har. Alltså, det är någon kraft jag inte. Det var inte kört. Tog var färden. Och hos lunch och levde jag till att där kan du föra spela han som är och snacka vi om han. Och han kände honom väl och förklarade mig något sånt här. Och att akkurat nu är jag finns uppklara näka som hände i min första tog i klax. Ja, är det samband vi att du har tagit om det här helt då? Nej, det är inte vet jag. Nej. Alltså, du vill ångan tojnar det som vi kallar perfektor tannhått att du måste det. Nej. Men du är perfektor i en öron som måste det. Han är perfekt. Ja, han är perfekt. Han är i okkom. Han och i okkom för bäge okna vilja och viska ett gåva vilja så inom. Ja. Och nu är det perfekt. Det intressanta är Paul faktiskt att
Paulus kommer inn og akkurat det her, og i det neste kapitlet her, og i 3. kapitlet. Og at han har sagt alle alvorsårene her, og oppmuntrende allikevel, så sier han, begynner han kapitlet ved å si, og søgjende brøver mine, gledest og i herren. Jeg skriver samme til tikkere trøtter ikke med, og til tikkene tryggjende. Og så kommer faktisk et øyelig interessant her. Så at han nå at han hever undervist okken og i gosse visla være i for hver en ørene, så fer han allikevel her til, og han vil spære til eisene. Jeg vet ikke om han heldte til at nå han kanskje fer så lengt, at nå undergjør det seg alt da. Så her sier han så i 3 vers, nei, i øreverset her, han sier, visst det, har vi eierne etter hunden, har vi eierne etter hinnom andre arbeidsmånen, har vi egen etter sunde skjeringsene. Og det som man så peikar til her, det var jøtar som faktisk, nesten sagt, jakstra, jeg sier, tryggvande, som var kommet av heitningen, og ville ha det til å fylke, komme å halda lovna, og det kallar han 4 bei hundar og andre arbeidsmenn. Og så sier han dette her, og for jeg tar atter ut det som bryr vi her i Rom, kapitel 9, landsmennere, han sier, «Tøy vit hinn i omskårene. Vit som tjena gode og i anda hansara. Råsåken og i Kristi Jesus og ikke sette lyd okkara til holde.» Og skal lukka det på det om alt det som han sier, om det som han kunne haft lyd, ja. Han oppfylte etter loven, oppfylte han alt perfekta, og han bruker noen verser på å forklare hvordan det er. Men så sier han i kjente verset, men det er med vinninger her, for Kristus er skuld råkna for tap. Ja, sannelig råkna alt for tap mot oss, som er så mange mer verst. Og til dette, at kjenne Kristus, Jesus, Herramoen, for hver skuld jeg har mist til alt, og jeg råkna til for skaden, for at jeg kan vinne Kristus. Og det er viktig for dere å minnes til, er at nå tåser han om okkara vanlige, daglige gjeransløyv, og i hesten her løyven og hver han virker, og i okkara beia vilje virker. Og han sier at kjenner Kristus Jesus Herre, må innfyr hver skuld, jeg mister alt, og råkna for skaden, for jeg kan vinne Kristus, og være funnet i hånden, ikke ved rettvisene mine henne som er loven i men ved rettvisene som er ved trygg av Kristus, rettvisene fra God, som er grunn av trygg. Og så heter verset her, som godt kan gjøre høvbrud, hvis vi ikke skiljer det rett. Så han sier at så skal komme kjenne han, og kraft oppreisner hans, og samfella løyng hans, vi tar vi Gjørtron og løyger deg hans, og så tar, jeg tog kunne nå til oppreisnerne fra henne og deg. Og kjenner vi ikke sammenhengig rett her, så kunne vi Paulus for Ivas stod i at han vil vite at Jesus kommer etter. Det er slett ikke her han er. Nei. Han er framvis her, og i hvordan livet vi i fri for nørrene. Ja, livet vi oppreist. Livet vi oppreist når livet, ja. Så ta sier han her, om dette her, at akkurat som du nevnte Jan, vi er ikke perfekte. Han sier ikke at jeg har vunnet til langt, etla er det perfekte langt, etla fullkomne langt, men jeg stevner etter tog, om jeg tog kunne vunnet det. Altså om det er mulig av livet et så fullkomne oppreisende liv her, vi til at jeg selv er vunnet av Kristi Jesus, prøver. Jeg halte ikke om meg selv at jeg har vunnet det. Men så er det som vi elsker, at jeg glemmer til som 18 for jeg, retter meg etter tog som fremme for jeg, og stevner mot malen til sigerslønene som god av hattene har kallet oss til og i Kristi Jesus. Ja, det er en avmettelig løyen sammensetninger har den gjort, vet du, sier jo også. Ja. Men han er så perfekt gjørter at han ikke kan angripe at det er verst. Nei. Han ikke kan angripe det. Helt ikke han som kan dare okkom og i vissum føren. Han klarer ikke angripe det. Nei. Til han stemte pure i opphavsleiser, og til å si oss når Jesus har han for ut at han, nå skal hautingen over hesen heime være kastet over ut. Det var han. Det var hans fortjent her. Han skulle jo ikke mer ha å si. Og tog at han er dømter, altså. Dømeren er sakter, iver han.
Og eisne teg og Jesus ræker seg et eller annet er svinn, et eller hva det var, et eller kortere svinn, ja. Kortere svinn, ja. Ja, tjejs mannen, arma mannen som jekkar. Og ta bøn av tøyran om ikke køyra seg ned i avgrunden er en tøyen var kom. Så andan. Og også der til han som er herre iver ønskapar herre andans ønskapar herre og i himmelrom. Og også der til vi vet ekvas nå det krutsch og alt det her og nek halda det så rævligt men løyversjøn tryggvande inni en vant og østje som i grunden et fralstøtj tog at vi kunne færa utan å øttast for at fortsatt kan gjøre okkur nek andalega til. Ja. Er det? Jo. Det er akkurat såles. Det er helt visst, altså. Og i ljøsnen av, eller i sjønen av, her som tryggleggene, så er det eisen til at vi tårer at virka. Tror jeg vi vet at det stender ikke ui mer, men ui han som virkar ui mer, at vilje å virka. Og tror må vi må faktisk akseptere til at vi kiksa menkan. Det er menkan at vi, det er ikke som man pleier å si som prester predikere, men... Jeg var ikke likevel, tror jeg at du kommer inn og den halvdom som 80 mennesker er i seg selv. Her er en halvdom. Og hvis jeg tog løyter av hånden, altså som virkar ut her og ferdig bæg og vilje å virka, så er det i andan og det du gjør verst. Ja. Du tar i andan og du er det ikke i halvdom. Nei, det jeg husker om til at jeg tar og vi ikke reagerer til deres rett i for en øren. Ja, akkurat. Og vi tar ordentlig for å kiksa, ja. Ja. Hva er det her av fortjenden røyner, jeg sier, hei, ja, du kan slett ikke brukes, da. Du er ikke obrukelig, da. Ja. Men det passer ikke. Nei, det passer. Det er liknende fra honom som man alltid har serveret. Det som jeg har funnet her, som du nå har vært inne i, og jeg er så glad for at du kommer inn i alle stingene, det annars har jeg ikke finnet nøye til å snakke om det. Det er det at jeg har omgått funnet en person som jeg har vært løyter til å herre noen, som langtes etter samfunnet vi herren, eller han langtes etter frelse. Jeg har omgått funnet en slik person vorste vekk. Omgått. Nei. Han spiller gleden over at hun kom. Altså hon er så stor. Nu kommer jeg etter til det som det første. Altså, og i tjenestene, jeg kunne komme, og Herren bruker tøyt like med avhjelpe seg nøyene til sånn menneskene, som Herren er langst har sloppet til, tog han og bære okkara like av hjørene som så tempel, er noe til disse menneskene. Akkurat. Tog det må være øyn og i manna løyke, som kommer og i andan akkurat som Jesus kom. Han kom i andan til mennesker. Han fikk ångan til å holde noen, til å holde han så være i kjøren. Han er ångan sin kjørt. Nei. Og det er her og i dikten likker. Det er underfotla oi evangelium. Det er et evangelium mot min herre vilja av han. Guds sonen elsker jeg, og sånn som sendte han. Altså, henne elsker jeg sendte han. Ja. Hvert han sa alt som tror han, og et evet lov og frelse av han, og et evet lov og frelse av han. Men det er rett interessant, da vi så leser evangeliene, at vi leser så lite om Jesus inntil han var døpt. Ja. Og anden kommer iver han. Og han tar ferien ut i tjenestene. Altså, selv han, vi er sånn fullkomne holdt noen, utan synd. Han måtte eisne være uklatter hele andan. For å kunne være ute i tjeneste her av hjørnet, ja. Som menneske. De minnes der i tempelen, og de funnet han ikke. Ja.
Och han var kommit och prat med så där gamla som visste allt. Och där visste inte teater stod framför honom som visste allt. 12 år gammal. Där stod pura undrande. Alltså för det här? Och nu kommer till löjtnant efter honom. Också där bara till. Ja. Och för gjorde du heter mot jag kan säga mamma så där. Att det inte vara värsta färgsmåns, att det kommer till. Ja. Alltså, sanns du inte verkolöjkan? Jag har alltid haft det enaste vi läser om han och Arren. Arren, ja. Han får ut i Tannasnäs. Ja, det passar, ja. Att han är döpter. Så här var det också. Ja. Och het skulle nog vara så lös. Bäger för hans egna bröver och så framvägs. Alltså, jag känner mig så siktna igen. Jag är så lätt. Och det är det allt. Jag har inte gjort det här vid att de böjtøyma och man kan känna sig att inte misslocka i en affär och allt möjligt och inte blir till och så kommer det in i mittlen 16 mans och alla är vi på det. Antallet. Ja. Och så där till. Kosta viskar i hjärtan om oss. Ja. Alltså han säger det så gott i Rombrand 5 att rätt och kört att vi kvar vi till en flyggrund till Herre och Jesus Krist. Och så säger han att det är aldrig jag nämnt för vi håller av att oss en ätgång till dessa najer som vi stannar i. Alltså hur ska man ha ätgång till najer som man ständer i? Jo, det är netto det som jag har fått tajt att checka upp för mig. Fär in och nej. Du ska gänga ut och gänga in och finna föje, som Jesus säger. Och så säger han att det är att jag har ett ätgångsarna i stand och vi rävsakerna av vävn och dårdgods. Och så säger han, och inte bara det, vi rävsakerna av trångten vi. Nu väntar jag efter till det är trångten här som halter inte före nivrocken. Jag omgår inte klara att sätta sig hemma och vänta maten för. Tøy vi vita at trångt vi skal tål. Og tål det vi skal rønt sinne. Og det rønta sinne vi skal vevn. Og vevnen gjør ikke til skammar. Så kommer det til, tøy kærløy og gods er uttalt i hjørstentekkere og i flertal, altså mennesker. Vi heilig andan som given til kunder. Ja. Och också där till. Alltså en tillgång den här som passar så perfekt in akkurat det som vi tar som. Ja. Till stäger alla tojer. Så jag inte på att skriva. Hur är man chatta? Ja. Det är alltså det är något som det har åratöken att göra en rättvisegänga är lugg skunad ljus, ja. Så blir det bjärstar, inte hade av det, ja. Ja, hade passat väl till. Ja. Ja. Ordentligt, ja. Och eisen hade som Paulus säger i 4:13 om att nu så gör det brotten, och skiljer brotten. Ja. Men då har folk kommit kämmer, och det är alltså inte kommit än. Här tar vi så inte anlit. Alltså loven var fullkommen. Det har inte alla lov. Nej. Men väs vi också. Men en orsak för det att det onkanten när fick tacka till lovarna var talen om lovarna och så som viskar in den naturliga människan. Och jag var inte hur jag fick det här. Men det fick lukka som en anstegt för det, alltså inte på den maten att vanvira näkat och själva till hon röjl och röjn och allt det där och i sig själva. Men det som är så över till hon är hjälpalös utan Kristus. Hon personen som ska uppfylla när manglar. Och vad ska jag så för att fördjupa mig i en tid? Tog lätt det bara lite. Ja. Och Jacken heter här som är nu är inne och som är nu så inte har bjärka mer. Alltså det är väl rävligt sig för att gänga i låna. Och för jag halta med kanske kunna klara. Ja. Hjälpa gott vi måste frälsa. Alltså han säger här i Rombrand tjej att hon väger upp synden och jockorna. Och jag pekar lite bojlat här som kanske är nog så vanligt att lycka väl alltså.
kvar och kanske sälj ungdomar har hur att bjöa kvarnören av och kvar klara bäst och ta så onkel säger vi en annan hatta klara du inte och kanske ger det ända upp på fyra att arka att ta reise snakka upp och inåt jag ska nog visa och så kan man färdig halt vid näka som man inte maktar ja. Och så är det vi lovna. Här det garanterar att vi maktar inte till som loven kräver av oss. Men Kristus maktar, till han enda lovaren av kvar och till rättvis som tror. Jag minns i skolan var stå där var det dröncher, stora dröncher som älskar att få och inkro av bergast och jag vill inte ha näka vi bara det gör. Nej. Och så skulle det där ha med oss Halman, han var hos Saltnäs, han bodde hans Karl och pappa där att döjet hade varit lycklig och för vi var alltid så gåvigt vi tar färgläs som att de mist pappan och hävnen. Och hon, mamman, vi kallar henne danskinka, hon gift så att vi missade för oss och fick en älskliga dötter och kläda dötter och lojtstakra pappa sin. Och det är så att den filmen nu bara sitter här och pratar, ja. Hon kan ska höra det till, hon kan det bättre, ja. Och så fänger där med att bärgas. Jag säger att jag vill inte bärgas. Då i Salman vinner mig allika väl. Alltså. Jag visste det. Han var stärskare. Och så vann han. Ja. Men tar vill det att jag skulle vinna. Så tofta männer. Det är Saltnäs. Ja, på tamma det. Akkurat. Ja. Men jag vill tjäna vi så att det gör. Omkant vill jag att vi inte så det gör. Men så var det. Jag lät han bara vinna. Så det är inte hemma. Nej. Jag var så stärskare tidslykt. Ja. Och jag minns att det är att jag kunde glädja det var att jag inte kunde knulla han. För det var förfärligt för mig att göra det. Och så ser jag att det oja så det här som inte här. Kan erfära knulla näkran vid lovene. Akkurat. Så vi inte klarar sig. Nettopp. Vi möter lovene. Och klarar sig inte. Han inte klarar sig. Nej. Och i allt det här kom så fast en oj här. Jag säger så här, är vi ju meginreglerna i samband med hos rättvis och lov. Ja. Att hon hever ånga mövelöjka så långt som det är hållt. Men kom och vi är en ante vid han. Ja. Så nu är hon avvapnad. Alltså det som anten uppfyller och främmer i och är så jävla näst större än det som loven är. Ja, mäta det. Och till här är det ordentligt. Ja. Så du kan pröva via Sinja, du kan pröva via, nu ska jag göra de här omakt och jag vill gärna uppleva det som han upplever det till honom. Lägg det väck. Lägg det väck. Att det är människa lätt att ta sig så lätt. Du vet att det finns en byggvå i Jakob som är fullkom. Och han vill att vi ska ända sidan till att detta säger för jag glädje tycker det kan vara fullkom. Akkurat. Han säger så näck om det för jag får glädjen och Jakob att vara som hans glädjer. Och så har det här verset han säger till att som för glädjen och för honom och tålen la jag kross och la inte vannärna och sitter nu i högre så har satt i skott. Och så säger han, ja, också om han så tid inte vara tröst och mötläs och så har hon tycker. Ja. Du ser sammanhangen och just ner. Anna honker nyer och hittar för bort upp ett. Akkurat. Så. Da lette det upp. Gått litt mig upp og lät mig så ta land som vi i Trunne sa. To litt mig hackre hver stund. Gått litt mig fot og hakst og grund eller hackre grund. Og så lyser han i sannsjene til mer hevar og jeg bygger her i pøyne rastlastler. Ta menker her fikk trykkan blond mot mal, mot mig hackre grund. Ikke noe annet. Det her det ligger. Og man kan ikke kjøre seg selv, men og i hånd. Amen. Amen. Ja. Så vi det nok kom til enda når jeg ser løtene på. Ja, det takk for det. At det er ikke det her om, så gjør det alt. Og det er det som engang gjørst.
Du ser akkurat hjelpastløs. Åttan til, ikke. Vi tar alt. Og fortsatt den, han får ikke gjort det. Løyga mye som vi er feilande. Jeg så ikke til, så jeg fortsatt noen. Eller ikke, han får ikke gjort det. Så jeg god til trygg for, og han var øyvitt slepp. Og han var ut om ångan vi kjenner, og så framveges. Jeg ser underfotle sanger her, som spil og synger i øymer, samtidig som du dårlig gjør til et navn, vidt av min øymer. Å, Herre, hva det ikke godt. Takk for Daniel, og takk for hans her, tål vi mer, og takk for Anjo, og henne er stilla mat og fære et på. Takk for Jesu løt, og takk for alt hentan det, og sikna til henne foreldre, og alle tar kjære, og i Jesu navn, ja. Amen. Så var hesen parten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av få ljø så godt som gjør det, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som her var vært, den kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisende at vi har lagt det ut her, og han kommer eisende av sender av Kristelig Kringvarp. Så en for tusen takk for hesfer.